Då är vi här då med Sebastian Cazzotello, Erik Jernberg, Harry Wienicke. Ja, Harry. Ja då. Och sen Jernberg som drar fel här. Låt den gå nu. Och vinner han som stannar, då börjar det väva igen. Men den verkar vara stor. Va? Den är stor. Nej, var han så stor då? Ja, den var fin. Fin form. Om jag tappar den här nu, då åker jag härifrån. Nej. Då ska du ta en till. Sen efter, då tar du en stor också. Gör du inget, ser du? Låt han dra. Ja, bra, han drar. Han går in i ditt spö nu. Han inte kan komma på den här sidan. Ja, flytta över spöet. Flyttar du bara över så är det lugnt, vet du. Kom här då, så. Hur fan ska vi skylla honom? Det är en senare fråga. Du ser bara trött han, vet du. Han blir trött. Jag ska bara lossa. Wow, så mycket i ögonen. Ja, det. Nu är du nära nu. Jag tror till och med att... Harry, om du går hit kanske. Ja, hur fan ska vi få upp då? Harry får gå runt och ställa sig vid stigen. Gå runt, kom hit! Jag kan till och med hova honom om det är så. Det är ganska enkelt att hova den där. Men tänk bara lossna då. Nej, gör han inte. Har du akta dina? Kan vi flytta din dina kastor lite? Nej, vad fan? Det var en liten fisk. Jag såg ju det. Där borta. Ja. Vad fan är han här? Veva nu, veva nu, veva nu. Ja, men du står i vägen lite för lina, kan jag tycka. Han håller lina. Veva du, fortsätt veva, veva, ja, ja, ja. Veva, veva. Vi ser ut när han blir trött. Oj, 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 oj. Veva. Veva, fortsätt veva, veva, fortsätt veva, veva, veva mer. Lugna vi, lugna vi. Nu har vi det. Vad fan har du tyckt? Det var inte jag. Så, du hade den här. Akta lina. Den är lång. Nu har vi den. Hej! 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 Och sen har vi med ett smile här. Ja, vi hinner. Vi låter bli high five, men vänta med den. Ja, vänta med den. Ge åt Erik den där. Så backar vi. Som det ser ut där så drar du din största regnbåge någonsin i karriären faktiskt. Fan, det här är fet kanske. Den är fet den där. Åh, oh, jävla vad tjocka han. Wow! Vad har du din kamera? Den har vi här och det är filmat allting i så pass länge. Jag har sina bilder. Vänta lite, vänta lite. Jävlar vad tung jag var. Vad fan har jag min låda? Stressa ner den här. Ja, men det känns bra. Känns jättebra. Tumme upp på den. Ja, tummen upp. Jävligt. Erik Jernberg, nummer 6, steg för CF. Ja, regnbåge. Ja, uppfattningsvis 1,7. Och det censurerar bort det här tragiska som händer bakom här.